Shalom, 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 ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ Shalom, shalom, Guds församling. ሎማ አንተ በአገዳስን በጣዕምን ነውህ ጊዜ ዝተጸበናዮን ጽቡቅ ዜና ኢና መጽና ዘለና Idag har vi kommit med en god nyhet som vi har väntat länge på. አለና ዜና Vi har en god nyhet. ነውህ ጊዜ ዝተጸበናዮ Det är en nyhet som vi har väntat länge på. ናይመን እስያት ስልጠና ራባዓይ ዙር መጽሎ ጊዜው አኺሉ Vi är inne på den fjärde ronden i det där vi har uppbyggnad. አብዝናይ ቸርችና CRG ካብታ ሓደ እግዚአብሔር አምላክ ዘሃበና ራእይ ንክርስቶስ ዝገልጽ መንእሰይ መልዓል ድብል En av de visioner som vi har fått från Gud i CRG-kyrkan det är att resa upp ungdomar. ስለዚ ንክርስቶስ ዝገልጽ መንእሰይ ዝለዓለሉ ስልጠና እዩ Så det här är en program som vi kommer att ha där vi bygger upp ungdomar i det Kristus. እዚ ስልጠና ዛ ኣብ መንእሰይ ጥራሕ ደተኮረ ስልጠና እዩ Det här programmet är endast fokuserat på ungdomar. እዚ ስልጠና እዚ ናይ ክርስቶስ አእምሮ ለቢሶም ነቲ ናይ ክርስቶስ ህይወት አውሽጦም ዘሎ በቲ እግዚአብሔር አምላክ ዘሃቦም ነገር ንኽገልጽዎ ንሕግዘሎ መንገዲ እዩ Det här programmet är en program där vi hjälper ungdomarna till att kunna bygga upp Kristus i deras inre för att de ska kunna manifestera fram det de bär inom deras inre. መንእሰያት በቲ ዝበለጸን ዝለዓለን ናይ ክርስቶስ አእምሮ ኣብ ኩሉ ነገራቶም ልዕል ክብሉ ኣብ ኩሉ ነገራቶም ዝበለጸ መመለላስ ክመላለሱ ዝስልጥኑሉ መንገዲ እዩ Och det här är det programmet där ungdomar kan få ta del av för att kunna bygga upp sig, rusta upp sig till att kunna få leva det högsta livet, det högsta standard i Guds vilja i deras liv. ዘይነዓቕ ናይ ንእስነት ዘመን ከም ዝህልዎም ዝገብር ስልጠና እዩ Det är en program som kommer göra att de inte blir förnekade för deras ålder. ስለዚ እዚ ስልጠና ዝነት ዝበለጸ ህይወት አባና ዘሎ ንዕኡ ዘዳሉ ስልጠና እዩ Så det här programmet är ett liv som förbereder och tränar oss det bästa livet som vi bär redan inombords. መንእሰይ ዝበለጸ ህይወት ናይ ክርስቶስ ክነብሮ ይኽእል እዩ En ungdom kan leva det bästa livet som han har i Kristus, det är möjligt. ኣብ ኩሉ ነገራትና ዝበለጹ ሰባት ክንከውን ይግበአና እዩ Att kunna vara den bästa i allt det vi gör, det är möjligt. ምክንያቱ መጽሐፍ ቅዱስ ርእስ እምበር ጭራይ ክትከውነን ይኽእል እዩ Och det är för att Guds ord säger att du ska vara huvud och inte svans. ተምሃሮ እንተደኣ ኮንኩም ኣብ ትምህርትኩም ብዝበለጸ መንገዲ Så om ni är studenter, att ni ska vara det bästa i det studentlivet. Det ኣብ är, ቢዝነስ እንተደኣ ኣለኹም ኣብ ቢዝነስኩም ብዝበለጸ መንገዲ om ni befinner er i affärslivet, att ni ska vara det bästa i det ኣብ livet. ሓዳርኩም ብዝበለጸ መንገዲ I er äktenskap, det bästa i det. ኣብ ኩሉ ዝኣተኹም ሞሲ ኣዝዮም ብዝበለጸ መንገዲ ክትገብሮ Så i allt det ni gör, att ni ska göra det på det bästa sättet. ብዝበለጸ ፍልጠት ንዝበለጸ ህይወት ዘዳሉ ስልጠና ሒዝና መጺና ኣለና Det här är programmet där ni får det bästa visheten för att kunna leva det bästa livet. ስለዚ ቅድሚ ሕጂ ኣብ ዓመት ሓንቲ ጊዜ ኢና ንገብሮ ነርና Så tidigare gjorde vi det en gång per år. እቶም ኣብ ኢድና ዘለዉ መንእሰያት ማለት ናይ CRG ኣባላት ዝኾኑ ቀጻልነት ዘለዎ ስልጠና ይወስዱ እዩ Så de som befinner sig i CRG-studiet, de som är medlemmar där, får de det här då regelbundet undervisning. እዚ ሕጂ ራብዓይ ዙር በፂሕናዮ ዘለና ግን ካብ CRG ወጻኢ ንዘለዉ ኣብ ዝኾነ ዓይነት ቸርች ይሃሉ ካብ CRG ወጻኢ ንዘለዉ ንዕኦም ዝተዳለወ ስልጠና እዩ Men det här fjärde ronden som vi håller på att göra, det är för alla som är även utanför CRG-kyrkan, för att de ska kunna byggas upp och rustas upp i deras liv. ነቲ ኣብ ውሽጦም ዘሎ ጽቡቕ ነገር ንዕኡ ብዝበለጸ መንገዲ ኣብ ህይወቶም ክግለጸሉ ዝኽእል ናይ እግዚአብሔር ፍቓድን ሓሳብን ኣካፊልና ንቤተ ክርስቲያኖም ንቤቶም ንሃገሮም ንኹሉ ዝጠቕሙ ጌርና ንኽትሱ ይትዕላሙ Det är en vision, en plan som vi har, som vi går ut utanför vår samling för att kunna nå ut ungdomar, även som är medlemmar i andra kyrkor, för att kunna bygga upp det liv som de bär inom sig, för att kunna lyfta upp det vackra Guds vilja som finns i deras liv, för att kunna räcka för deras församling, för landet, för deras stad. ስለዚ እዛ ዓመት እዚ ግን ፍልይ ብዝበለ መንገዲ ኢና ንገብሮ Men det här året så kommer vi göra det på ett annorlunda sätt. ምክንያቱ ዝሓለፈ ዝነበረ ሰለስቲኡ ስልጠና ኣብ ስቶክሆልም ጥራሕ እዩ ነይሩ För alla 3 gånger som vi haft tidigare detta år så har vi haft det endast i Stockholm. ሕጂ እዚ ዓመት እዚ ግን ካብ ስቶክሆልም ወጻኢ ንገብሮ ኣለና Men den här gången så har vi det utanför Stockholm. ኣብ ኣርባዕተ ቦታታት ከም ፍቓድ ኣምላኽ ክንገብር ኢና ኣብዚ ዓመት Vi kommer göra det på 4 platser det här året. ስለዚ ቀዳመይቲ ንዕለት 5 ዕለት 6 ኣብ ኖርሾፒንግ ክህልወና እዩ Så den första det är den 5 och 6 mars. ስለዚ ኣብ ኖርሾፒንግ ክልተ መዓልቲ ሙሉእ መዓልቲ ናይ ስልጠና ጊዜ ንክርስቶስ ዝገልጽ መንእሰይ ክህልወና እዩ Så den 5 och 6 mars kommer vi ha i Norrköping, så kommer vi ha 2 dagar där vi kommer rusta upp ungdomar för att kunna
visa upp Kristus i deras liv. ዝራብ አይዙር ሒዝናየ መጺና ዘለና ናይ ስልጣና ርእስቲ ዝለዓለን ዝበለጸ ህይወት ዝብል እዩ Så det fjärde rondens titel som vi har kommit för det här programmet, det är det bästa och det högsta livet. እዚ ዝለዓለ እዚ ዝበለጸ ህይወት እንታይ ዓይነት ህይወት ምዃኑ ናቱ ናይ ስልጣና ጊዜ ክኸውን እዩ Så det här, de här 2 dagarna så kommer vara 2 dagar där vi kommer få gå igenom det bästa och det högsta livet, betydelsen av det. ስለዚ ዝለዓለ ህይወት ብኸመይ ዓይነት መንገዲ ከም ትስልጥኑ ገለ ቁርብቲ ሓሳባት ክንበኩም Så vi kommer ge ett par stycken delar där ni kan få veta om hur ni kan rustas upp för det bästa och det högsta livet. ኣብ መዓልቲ 3 ክላስ ኢኹም ክትመሃሩ Per dag kommer ni gå igenom 3 klasser. ከተዕርፉ ኢኹም ናይ ምሳሕ ጊዜ ክህልወኩም እዩ ናይ ኣምልኾ ጊዜ ክህሉ እዩ ናይ ጸሎት ናይ ጸጋ ምክፋል ጊዜ ክህሉ እዩ Det kommer finnas tid där ni får vila, när ni får äta mat, där ni kommer få be, lovsjunga och även där ni kan få ta del av smörjelse. ነገር ግን ኣብ ክልቲኡ መዓልቲ ተዳልዩ ዘሎ 6 ክላሳት ነፍሲ ወከፍ ነንሕድሕዱ ድተሓሓዝ ክላስ እዩ Men det lektioner som finns på de här 2 dagar, det är 6 klasser som är kopplade med varandra. ስለዚ ብዝተኸኣለ መጠን እቶም ነዚ ትምህርቲ ዝትወስዱ ዘለኹም ሰባት ብዝተኸኣለ መጠን 6 ክላስ ብግቡእ ስሩ Så för alla som kommer få ta del av så måste ni försöka vara där på alla de här 6 klasser. ቀዳማይ ሪኮመንድ ገብረኩም ኣነ ኩሉ ንኽትወስድዎ እዩ Min första rekommendation till er alla är att ta alla de här 6 kurserna. ፕሮግራማት ክህልወኩም ይኽእል ኸውን እዩ Ni kan ha andra planer och program. ነገር ግን እዚ ኩሉ ጊዜ ዘይግበር ነገር ስለ ዝኾነ ፕሮግራም ገዲፍኩም ነዚ ነገር ዝሬድ እንትኾንኩም ጽቡቕ እዩ Men eftersom det här är inte något som sker konstant så är det viktigt om ni skulle kunna prioritera bort det andra och ta del av det här. ካልኣይ ናይ ሰዓት ሕፅረት ንኸየጋጥመና ኩሉ ሰብ ኣብ ሰዓቱ እንተተረኺቡ ዝበለጸ እዩ Och andra punkt som vi vill nämna, om vi alla kan befinna oss i den tid som är satt upp så kan vi göra så att vi kan uppnå allt det vi har lagt upp. ስለዚ ኣብ ሰዓትኩም እንተደኣ መጺኹም ሙሉእ ጊዜ ኣለና ነቲ ኸነሕልፈልኩም ዘለና ኸነሕልፈልኩም Så om ni befinner er i er tid så kommer vi kunna förmedla allt det vi vill förmedla till er så ni kan få ta del av allt. ሳልሳይ እቶም ትመፁ ሰባት ኣቐዲምኩም ኣስማትኩም ክትምዝገቡ ከተፍልጡና ዝበለጸ እዩ Så tredje punkten som vi vill säga till er är, för er som kommer, det hade varit fantastiskt för oss om ni kunde skicka och informera ert namn så att vi vet vilka som kommer. ምክንያቱ መን ከም ድመጽእ መታን ክንፈልጥ ብቦታ ደረጃ ብምሳሕ ደረጃ ኩሉ ስለ ክንዳሎ ዘለና Och det är för att vi ska kunna veta hur många platser vi behöver och vi ska kunna förbereda maten för er, hur många det kan räcka till. ምክንያቱ ናይ ምሳሕ ጊዜ እውን ኣለና Eftersom vi har lunchtid tillsammans. ካብኡ ቀፂሉ ድማ ትራብዓይ ክትመፁ ከለኹም ኩልኹም ብዘይ ፒሮ ብዘይ ጥራዝ ብዘይ መጽሓፍ ቅዱስ ኣይትምፁ Och den fjärde punkten vi vill informera för er det är, ni som kommer, kom inte utan papper, penna och bibeln. እቲ ሓሙሻይ ኣብቲ ፕሮግራም ቆልዑ ክሳብ ሕጂ ኣየፍቀና እንደለና Och den femte punkten det är, tills nu så har vi inte tillåtit några barn in i det här programmet. ምክንያቱ ምስ ነዊሕ ጊዜ ምዃኑ ንቆልዑ ድምጅእ ኮይኑ ስለ ዘይረኸብናየ እዩ Och det är för att med den långa tiden vi kommer vara där så har det inte kunnat passa med ungdomar och barn. ስለዚ ብዝተኸኣለኩም መጠን ክሳብ ዕለት 5 ዘሎ እንተተመዝጊብኩም ጽቡቕ እዩ Så med allt det ni kan, om ni kan registrera er innan den 5:e så hade det varit fantastiskt. ነገር ግን ናይ ኣጋጣሚ ኮይኑ ናይ ምዝገባ ጊዜ ምስ ተወድአ ክትመፁ እንድሕር ደሊኹም ሰባት ክመፁ እንድሕር ደልዮም ግን ሒዝኩሞም ምፁ ኢኹም ክንርኢ ኢና Så om ni inte har hunnit skriva er och det händer någonting på vägen men folk vill komma som inte registrerar er, kom med dem så kan vi kolla vad vi kan lösa. ስለዚ ሰብ ኖርሾፒን ብጸሎት ተዳለዉ Så alla er som bor i Norrköping, förbered er i bön. እቲ ካልእ ደሐጉስ ብስራ ድማ ብትግርኛ ጥራሕ ኣይኮነን ብሽወደንን ብትግርኛን እዩ Och för det andra som är nyheten, goda nyheten, det är att det inte endast på tigrinja, det är även på svenska och engelska. ስለዚ እንግሊሽ እውን ክህልዎ እዩ ናይ ግድን ንኤርትራውያን ጥራሕ ኣይተዓድሙ Så det kommer finnas på engelska, kommer finnas tolk, så bjud inte endast folk som pratar tigrinja. ስለዚ ንኩሎም ዓድሞ Så bjud in alla. ኩልኩም ኣብ ሰዓትኩም ኣብቲ ቦታ ተረኸቡ Men var alla i tid. ንሕና እግዚኣብሔር ጸጉ ብዝሕልና ብኩሉ መንገዲ ተዳሊና ኣለና Med det nåd vi har fått från Gud så är vi förberedda för att komma till er. ናይ ጸሎት ናይ ፈውሲ ጊዜ ክህልወና እዩ ናይ ዴሊቨራንስ ጊዜ ክህልወና እዩ ፕሮፌቲክ ታይም ክህልወና እዩ ብዝበለጸ ግን ናይ ስልጠና ጊዜ ይኽህሉ Så vi kommer ha bönetid, vi kommer ha helande tid, vi kommer ha befrielsetid, men mer än allt så kommer vi ha